Hej och välkommen till en ny video. Idag är det dags för ett specialavsnitt. Så idag är det ett specialavsnitt. Vi har en gäst som är faktiskt en som tränar på det här gymmet. Och han är potentiellt kanske en av Sveriges största 16-åringar. Vem vet? Vad säger vi? Nej, vi kör på! Ja, mitt namn är Viktor Lärkvist och jag har gymmat i snart 3 år. Jag tränar för att bygga muskler, men jag tycker det är kul med att köra lite tunga lyft. Hur gammal är du? Jag är 16, fyller 17, 2 månader. Dagens upplägg, hur kommer det se ut? Du kommer få bestämma lite. Ja, men jag tänker vi kör lite bänkpress, sen kör vi i Smith-maskinen för övre bröst, lite bröstpress och sen någon side delt övning, så lateral raise till exempel. Så det är han som kommer bestämma vilka övningar och sådär. Kanske inte lika tungt, men det låter bra. Så vi kör igång. Men vad är dina bästa lyft då, som du har gjort då? Ja, bänken har jag tagit 150, sen så böjen har jag tagit 200 plus och sen marken ligger på 240. Det är ganska stabilt. Så det är 620 totalt. En till där fan. Men vi kör igång och vi glömmer säga det, vi är på Physio Perfection i Mariestad, så som alltid, lite så. Shoutout där. Kör vi. Bänk och push överlag. Yes. Lite bröst och triceps. Vi värmer upp lite. Vad tänker du då? Ja, två set, två toppset, så typ en 3 och en 5. Det räcker. Vad tänker du? En 5 får vi se, men 150. 150 också eller? Ja, vi ser lite. Det får vi se. Är inte för mycket eller 150? Vad fan? Det är... Han är fan ung också. 150. Fan, hur gammal är du? 16. 16 år, för fan. Ja, vi ligger efter nu grabbar, vi måste steppa upp lite. Det är onaturligt, 150, 16 år, ja, det är fan tillgång alltså. Dollars big hits, hop off a jet, belly get wrist, cash through the mud and I get a check. You selling run on my pants and my chest, Chanel address, clean up a mess, I eat a flesh, you know the rest, count up a hundred, copper Rolex. Vart håller du? Där, alltså så. Okay. Du håller ju typ här. Ja. Det är stor också, skillnad. Antingen kör jag 50 eller 70, men vi kan börja med gula. Ja, okej. Okay. Jag sa att ni vänder om åt andra hållet, men på tävlingar kör de alltid den första in. Det är bara en oskriven regel. Alltså det är så. Är det så? Ja. Ja, det visste fan inte jag. De där är ganska bra. De tar jag. Brukar du alltid träna med dem? I tofflor? Ja, jag kör tofflor varje gång. Ja, jävla. Jo, alltså när jag kör benböj så har jag inlägg i mina Nike-skor. Så jag har typ gjort egna tyngdlyftarskor. Ja, för jag till knäböj har tänkt också. Kanske en bra investering att ha de riktiga med. Så då kör vi 70 och sen brukar jag hoppa till 100. Men jag tänker ni kanske vill stanna på 85. Vi kör på helt enkelt och ser vem som hoppar av. Ja. Det är det svenska Sam Sulek. Ja, det är det. Det är bara kepsen som fattas. Utan Royce. Kepsen och lite längre hår bara. I will not die. I'll wait here for you. I feel alive when you're beside me. Det bra, Salvi. Jag tycker de kör lite för snabbt, men skulle det är den hårda vägen. Ja, men det är bra att prova lite annat. Ja. Vi kör på tills någon går av. Är det bra eller vill du köra 85 först? Jag ska prova på 100 då. Ja. Nej, det är hans mål. Jag kör. Om det är PB, då kanske. Men du kan väl prova? Jag kan prova. Jag skulle ta 100 fast jag körde ju 80. Ja, just det. Du rättade ju as mycket. Ja, det var ju lite dumt. Men jag tror jag skulle kunna. Men ska du inte gå för ett försök på 100 idag då? Jo. Jag vet inte hur många vi får se. Hur många ska jag? Jag har försökt. Sen har jag inte gått för 155 inne. Jag gick för 160 efter 150. One rep. Fy fan, det där flög ju fan upp. Det där kändes som... Ja, det såg ut som 50 fan alltså. Ja, helvete. Du går på 100 direkt eller? Ja, kör. Okay. Vi kör inte att tärning sjunker eller inte nu. Vill du ha saltet? Ja, jävlar, det har varit kul. Kör på det. Saltet. Kör på saltet. Ja, pojka för vård snyggt. Kör nu. Tagga till. Kom här istället.
Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Kom igen. Approved. Bra som du. Nice. Hur kändes det? PB 100. Peanut butter. Ja, bra. Ja, fan, inte ens i närheten av den här snuppen så. Nej, 50, det 100 såg jävligt lätt ut ass. Man vaknar till liv alltså. Jävlar. Jättebra. Nice. Såg jävligt bra ut. Jag brukar lägga på en röd direkt. Röd. Ja, hoppar 120. Ja, men jag vet inte. Men vi hakar på. 120. Ja. Var du maxat mammut? Det är fortfarande 175 va? Nej, ja ah, just det, 135 ja. Mammut har maxat 135. Ja. Så, ja. Kanske ett då, kanske. Får se. Ja, men nu räcker det. Jag hoppar vanligtvis till 140 nu. Mm. Ska du gå för 140 eller vadå? Vad menar du? Vi får se, jag har sjukt träningsverk i ryggen. Okej, du vill ha 140 eller? Ja, just det. Ja. Jag provar 130. Mm. Ja. Ja. Vi får se. Vill du köra med avlyften utan? Ja, men det kan du göra. Vi ser. Ja. Ser. Lätt! Tjena! Det var bra. Det var bra, det var bra. Kändes fortfarande lite sned, jag vet inte, jag blir sned. Det är snabbare än förra. Ja, ja det är det. Du är så kraftig ni får. Alltså, hur har du det? Jag tryckte. Visa honom teknik. Okej, ja. När man bänkar då vill man ju ha en brygga här under. Och sen tänker jag alltid, fötterna är jätteviktiga i en bänkpress. Så du, jag börjar alltid typ ha, alltså hälarna nuddar inte. Tills jag lyfter, alltså där är jag så. Och lägger ner hälarna. Och hela tiden jag har vikten i händerna. Så pressar jag, kolla. Det är som att jag trycker mig dit. För då skapar jag den här bryggan och får så här läsen och blir spända. Ja, man trycker ganska mycket med benfötterna också. Många gör ju fel att de bara pressar upp. Ja, men man vill ju pressa dit samtidigt som man gör så och har vikten där. För då blir det att man blir mycket mer spänd i hela kroppen. Så kör jag... Vänta, vi kör 135 först, gånger ett bara. Så jag lägger på en 2,5. Det var inga konstigheter heller. Inga konstigheter. Ja, du ska köra 130. Ja, jag testade med 30. Så det här blir PB då, om du tar det. PB för dig då, hur känns det? Ja, måste fan... Fan, Selvi har tagit PB. Ja, det här körde ni i förra videon. Ammoniak. Hjälper. Förra 120 var jag också. Ja, jag hoppas det. Ja, faktiskt. Jag tror du har fan alltså. Fan då. Ah, fuck. Jag tror du gjorde lite, kunde gjort lite, gjorde fel lite. Ja. Var fick du? Du tryckte inte så mycket på kramp i benet. Med benen ja. Med benet. Med benen. Men jag kände att den började komma upp bra i början. Ja, jag får chilla lite får vi se. Jag har fel 130 men jag ska vila lite får vi se hur det känns. Och du ska gå ner lite. Ja, jag ska gå ner. Jag ska bara köra lite pump så här. 30 körde du. 35 menar du? 135 ja. Ja. Ja, men kör på 140 då. Ja men vi kör på. Bara för tittarna alltså. Tittarnas skull. Ja. Mm. Vad betyder att köra på? Är det 140 då? Ja, confirmed. Okej. Okay. 140. Har du något bra bänkprogram eller du kör? Nej. Jag kör bara tungt 3 till 5 rep. Om man vill öka i styrka. För jag kör ju mer muskelbyggnad på andra övningar. Ja. Så det här är bara för skojs skull. Men det är därför nu när jag börjat med dieten så har jag sänkt antalet sätt. 140 första försöket. Yes. Okay, secret juice. Nej. Det funkar för han men inte för mig. Kom igen mammut. Det var inte snyggt. Det var inte snyggt. Ja. Det är tack vare ja, det var fan han som gjorde den här. Det enda jag kunde se det var hans ansikte. Som bara lyft. I alla fall, nu vet jag i alla fall att jag kan lyfta 140, men lyften var dåligt, men jag fick upp den.
Du känner dig nöjd på bänken? Med ett då. Ja. Nu är det Ska vi köra många reps vi kan göra på vår vikt då? Ja, det skulle man kunna göra. Eller? Ja, men det kan vara kul. Du väger ungefär 60 kilo. Ska jag hämta vågen eller? Hämta vågen. Jag ska hämta vågen. Jag väger för mycket. Här kommer vågen. Vågmannen. Vågmannen. Vi ska göra så många reps som vi kan på vår egen kroppsvikt. Och sen kommer vi, vad kommer vi gå vidare till sen då? Sen kör vi incline benchpress i smittmaskinen. Yes. Är mammut först på tur eller? Ja, men det kan vi då. Mm. Nej, funkar det inte med. Har du haft sönder ännu? Fan har du gjort? Ja. Vad? Nu. Nu. Jävlar. Mekanik. Vad ska vi ta? Jag tänker 75 avrundar vi dig till. Ja, utan kläder så. Okej, 75. Nej, 80. Nej, inte uppåt. Nej, vi sa neråt, sa vi. Då kör jag då. 105 kan vi köra. Ja. 105. Du får det fan, du får det bra nu. 84. Fan, det är svårt när man ligger. Ja, det där är svårt när man ligger på mitten alltså. 85,5, då tänker jag 82,5. Ja, det blir rimligt. Ska vi kolla mer då? Okej. Okay. 83,8 ska vi ta. 82. Jag kan räkna. Ja, så får vi se. Du räknar. Ja. Vad tror vi? Hur många reps? Nej, ja, fan. Kanske 20. 12 till 15, 20. Ja. Kom igen. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Kom igen. Nio. Tio. Bra, vila lite. Kom igen. Två till. En. Två. Bra. Tre. Kom igen, kom igen. Bra. 13. Fick jag till. 13, ja. Riktigt bra ändå. 105. 13. Din tur. Lägg på den här. Topp 5. Vad tror vi då? Du kommer ju göra, jag tror 15, väl 15, 15 till 20 kanske. En. Lås ut, ja. Är det 8 eller? 9. 10. 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 1, 10 till, kom igen, 2, 3, 7, 7, 6, 7, 2, 25. Jävlar. Kolla på det. Okej, är du redo eller är jag? Vem kör? Ja, jag ska köra. Hur mycket? 25. 25. Ja, ja, ja. Det här var 82 sen. En. Två. Tre. Vad? Du ner så den åkte ju ner som tack tärning. Vi kör klart här nu så vi kan gå vidare till nästa. Nej, bra så. Bra jobbat. Okay. Tog ändå 100 samt faktiskt. Broder. Även de små vikterna räknas. Jag vill bara tillägga, jag fuckar upp baksida lår så jag tror jag kommer köra utan att använda benen någonting. Eller när man bara kör så. Lyft upp benen. Kom igen. En. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, kom igen, tretton, fjorton, femton, kom igen, sexton, kom igen, sjutton, kom igen, arton, kom igen. Bra. Okej, nu går vi vidare då. Till en klammer. Två sats inklanske. Okej. Sen kör vi bröstpress, sen är vi färdiga med bröst. Yes.
Yes, vi är klara med den här. Nu går vi över till bröstpressen. Yes. Ett set. Fan, du vet inte. Ska vi köra typ kroppsvikt, dips? Det kan vi göra. Ja, dips är nice. För det går snabbt och det är ja. Kul. Vad alltså, tänker vi sen? Sen kör vi triceps extensions och sen typ lateral raise. Okej, okay. Vi bra. Kör triceps då. Sunlight comes creeping in, illuminates your skin. We watch the day go by, stories of all we did. It made me think of you, it made me think of you. Stars. We danced on top of cars, took pictures of the stage, so far from where we are. They made me think of you, they made me think of you. Oh, lights go down. Kom igen, var det tullet? Jag har gått too hard, too fast. If this wings can fly. Men han eller kabel en arm. Då kör vi där då. Bra. Ni PT. Fuck you out. Där. Hur mycket är det på nu då? 50 var lojal. 50. Hur kändes det då? Ja, jobbigt. Det var jobbigt, ja. Såg jag, det är jobbigt ut. Vad sa vi, vad var det efter det här? Lateral raise med hantlar. Yes. Sen är vi färdiga. Det blir bra, skitbra. Oh baby, why did you run away? Så, vad går vi över till nu? Lateral raise med hantlar. Ja. Det blir sista övningen för passet. Exakt. Två set till fail. Det blir grymt. Efter när man med en hand eller två? Två hand. Okay. När man är färdig tar man någon, jag vet inte, en tung hantel och bara kör så här ett par shots. Ja. För att verkligen bränna. I'm following, I'm not the least to you, I'm not the least to you.